Situationio skulle kunna skriva där istället så att ni ser det bättre. Format är 2BC och VUX och format är 2B och sen matte 2A är 2329 och matte 2C är 2237. I en del andra länder används en AVC-formel formel istället för vår PQ-formel. Men även i Sverige har vi börjat också använda den här. Visa att ekvationen AX upphöjt till 2 plus BX plus är lika med 0. Om ni har kollat min härledning så har jag gått igenom den här genom att använda kvadratkomplettering. Okay? Så jag ska inte gå igenom kvadratkomplettering. Ni ska gå igenom, ni ska titta på min genomgång istället där. Så att ni förstår vad jag ska prata om här. Innan ni kan komma hit och lösa den här då. Så jag ska börja med den. Kvadratkomplettering använder jag med den här. Så gå gärna på min genomgång med kvadratkomplettering eller härledning på PQ-formel. Okej? Nu då. Ska vi titta på AX upphöjt till 2. Det ser inte bra ut. Plus BX. Plus C är lika med 0. Kvadratkomplettering säger så här att jag vill inte ha hela. Jag vill inte ha A är där. Jag vill inte ha A där. Så jag måste dividera allt med A. Så att jag har x upphöjt till 2 plus b. Oj. A. Det var lite konstigt igen. B. A. X plus c dividerat med a är lika med 0. Det är fortfarande 0. Så har vi, och sen vi har den här nu då. Negativ c dividerat med a. Negativ c dividerat med a. Så den här blir 0. Så har vi bara den här nu då. X upphöjt till 2. Plus b dividerat med a. X. Och sen kvadratkomplettering säger så här att vi måste addera hälften av den här. Hälften av den här. I kvadrat. Alltså vi tar hälften av b dividerat med a i kvadrat. Tidigare. Och vi har negativ c dividerat med a där. Och den som vi gör det på vänster led, vi måste göra här också. Så vi måste ha också b dividerat med 2. Hälften alltså i kvadrat. Som ni har lärt er i division av bråktal så det finns osynlig ettan här som är nämnaren på det. Det finns. Så förenklar vi genom att multiplicera flippa ner den och sen multiplicera. Okay? Så blir det så här. X upphöjt till 2 plus B X plus det blir så här. B över b upphöjt till 2. Så ser ni att det finns b upphöjt till 2. Jag ska ta bort parentesen ännu då. B upphöjt till 2. Därför vi har där. Och sen blir det 2a istället och upphöjt till 2. Så vi har 4a upphöjt till 2. Är lika med negativ c. Vi delar med a. Plus b upphöjt till 2. Vi delar med 4. A upphöjt till 2. Och sen säger den så här. Att när man har gjort den. Jag ska bara ge mer plats för min här då. När man har gjort den så kan man byta dessa. Därför vi vill ha negativ där. Inte före. Så vi kan byta den.
Och sen när man har gjort den här enligt kvadreringsregel då har man en kvadrat. Så när man har en kvadrat så tar man roten ur av det första, alltså x, plus roten ur av det sista, 2a, i kvadrat. Den säger kvadreringsreglerna, reglerna eller kompletteringsregler också. Och sen ändrar jag där b upphöjt till 2, 4a minus c dividerat med a. Och sen upphöjt till 2, förlåt. Jag skulle förlänga den här a så att du får ni exakt samma täljaren. Så jag får väl multiplicera den med 4a gånger 4a. Förenklar jag den, ska höja ännu mer. Förenklar jag den så får jag x plus b dividerat med 2a är lika med b upphöjt till 2 minus 4ac dividerat med 4a upphöjt till 2. När det är klart med den, oj förlåt, jag har missat en sak här. Det ska vara upphöjt till 2. När ni är klart med den så tar ni roten ur. Den här är andra grads ekvationen, så tar ni roten ur till båda. Ser den? Roten ur till båda. Så att. Vi ska bara utöka sidan. Så att. De tar varandra. Så har vi x plus b dividerat med 2a. Är lika med b. Roten ur. B upphöjt till 2, det kan vi inte ta roten ur av den än så länge. Men 4a upphöjt till 2 har samma sak som 4 är 2a. Och sen har vi plus minus när vi har hela tiden två rätter. När vi har, jag ska bara sätta så. När det är en undergradsekvation så har vi två rätter hela tiden. Och sen tar vi minus b dividerat med 2a. Minus b dividerat med 2a. Jag ska göra ordning så att det är exakt samma som finns här uppe. Alltså den här b är före dem. Så jag ska göra ordning. Den här blir 0. Så har jag bara x nu. Är lika med negativ b dividerat med 2a. Plus minus roten ur b upphöjt till 2 minus 4a c dividerat med 2a. Så ser ni att de har samma nämnaren. När man har samma nämnaren så kan man sätta ihop dem på det här sättet. Så här är min x nu. X är lika med b. Vad heter den nu? Negativ b plus minus roten ur b upphöjt till 2 minus 4ac dividerat med 2a. Det var den som vi skulle leta efter. Här. I er bok så har man förklarat på det här sättet att vi har den här. Men i formellbladet som kanske ni kommer bli förbannad och förvånad är att de har inte gjort det. Att 2a är likadant där. Så kan man samla alla de täljarna. Jag skulle vilja att ni ska göra det. Det är mycket bättre. Och då lös ekvationen 8x upphöjt till 2 minus 56x minus 480 är lika med 0 med ABC-formen. Inte PK-formeln. Jag har gjort det förut men vi kan göra det en gång till. Nu när de säger att vi ska göra det. Så ska jag ha x där då. Men innan det så måste vi förklara först vad är 8. 8 är a. B är negativ 56. Och c är negativ 480. Skillnaden mellan ska vara. Skillnaden mellan
är negativ 4. Pikeformel och ABC-formel är att ni kommer att använda massor av stora tal istället. Därför den är inte förenklad på något sätt. Så, men vi tar den. X är lika med. Vi har B. Alltså vi har negativ B. Och det är negativ 56. Och sen plus minus roten ur. Jag har samlat 2a nu på en gång. Allting där är 2a. Alltså sen som ni ser det. B upphöjt till 2. 56 upphöjt till 2. Minus 4 multiplicerar med a. Som är 8 multiplicerar med negativ 480. Så. Och sen dividerar med 2a. 2 multiplicerar med 8. Och när vi är klart med den, det är bara att räkna. Då blir det här 56 då, positiv blir det. Plus minus roten ur. Jag har tagit fram min screen receiver då med min miniräknare. Miniräknaren är Casio FX9750G2. Om ni har exakt samma så använd den. Så här gör man det. Så har vi 56 upphöjt till 2. Så har vi 3136. Så måste vi skriva det också. 3136 minus. Det blir plus därför att vi har negativ negativ där. Så vi har 4 gånger 8 gånger 480. Så har vi 56 upphöjt till 2. Då har vi 15 360. Dividerat med 16 blir det. Så får vi x 56 plus minus roten ur. Eh, 3136 plus 153 60. Så har vi 496. Jag antar att vi vet redan vad det är. Så jag ska bara höja lite så att ni ser vad jag gör. Så, x nu då är lika med 56 roten ur av den. Shift roten ur. Och sen skriver vi shift igen. Och sen ans, ni tar ans. Så för ni behöver inte skriva allting på igen. Och det ser ni att det är 136. Och dividerat med 16. Så kommer vi få x av 1 nu då. Om jag skriver här x av 1 är samma sak som 56 plus 136 dividerat med 16. Och x av 2 måste vara 56. Oj. Nej, den vill inte att jag ska stressa ihjäl mig. Okej. 16 ska vara. Oj. Och sen 56. Bara försiktigt. Minus 136. Dividerat med 16. Så har vi den här nu då. 56. 56 plus 136. Dividerat med 16. Så har vi 12. Och den andra. 56 minus 136. Dividerat med 16. Så har vi negativ 5. Så här är det. Så här är det 12. Och den andra är negativ 5. Så det funkar med ABC-formeln.